Idag så är vi på Uppsala konsert- och kongresshus för WWFs, vad heter mässan? Earth Hour, så var det. Earth Hour-konferens handlar om miljöfrågor kring Uppsalas miljöutveckling så att Uppsala ska bli mer miljövänlig stad fram till 2030. Jag kommer från Rosendalsgymnasiet, Uppsala. Jag går i tvåan och just nu är jag här med min lilla grupp från Rosendals och vi arbetar med lokaltransport såsom bussar, bilar, monorails och spårtaxi och sånt som lite olika nackdelar och fördelar, vad vi vill utveckla. Jag pluggar på Celsius skolan, går andra året, natursamprogrammet, och min grupp sysslade med just utvecklingen av ekospinningsidén. Men det fanns också andra underbara och väldigt smarta idéer från vår skola som kan bidra till hållbar utveckling i framtiden. Ja, de kommer få betyg. Det här kommer vara en del i betygssättning, för all betygssättning är i slutändan en helhetsbedömning. Va? Så vi måste försöka få till någonting som är både enkelt och intresseväckande. Det är det folk kommer att komma ihåg när de går härifrån sen. Har vi sagt någonting som fångar deras intresse, då kanske det är någonting de, ja, politiker och andra tar med sig. Man får bättre förståelse om hur saker och ting hänger samman. Samhällsvetenskapliga frågor hänger ihop med naturvetenskapliga frågor. Olika lärare bidrar med olika kunskaper. Och då får man ju då tänka på hur ryms det här inom befintlig kursplan till exempel. Rådet är att jobba gärna tillsammans med andra, då får man mer tid. Man kan också vara bollplank till varandra. Så fort man börjar diskutera idéer så föder så att säga diskussionen i sig många gånger bättre idéer. Att vara kreativ och komma på otänkbara idéer, nästan omöjliga idéer, de leder till ett bra resultat, ska ni få se. Om det är någon skola här som ser det här eller hör det här och ni tänker, ska vi vara med på det här nästa år? Ja, men gör det! Vad har ni förlorat på det? På riktigt? Det finns bara bra grejer med att göra det här. Det är bara bra att få sina åsikter hörda av politiker och vanliga människor. Vad har jag lärt mig? Ja, men framförallt liksom att det är inte så hållbart som vi tror. Vi säger att vi ska utveckla ett bränsle som gör att bilar blir mer miljövänliga att köra, men det händer inte. Vi säger att vi är hållbara och att vi odlar mer mat som är närproducerad, men det gör vi inte. Jag insåg att allting är inte så svårt som man inbillar sig, utan det är mycket svårare faktiskt, mer komplicerat. När eleverna har någonting som de tycker verkar intressant, konkret, då blir de mycket mer motiverade. Så det är den stora fördelen som jag ser det. Om vi inte tar hand om vår planet själva så kommer ingen annan ta hand om det. Om inte kommunen börjar tänka lite på att ja, men det är ju möjligt att vi faktiskt skulle kunna göra det här, så varför har vi inte redan gjort det? Det är då man börjar inse att men det finns lite problem. Det kanske är dags att börja fundera på det. Den staden jag skulle vilja leva i, det är en stad där vi inte har såna frågor. Det råd som jag skulle vilja ge då till andra skolor som vill jobba ämnesövergripande, det är ju att det är en jättefördel, därför att det kommer att motivera eleverna i mycket högre grad än traditionell undervisning gör. Men den traditionella undervisningen försvinner inte för den delen, utan det kommer alltid att vara ett inledande moment där man så att säga söker kunskap med hjälp av olika källor och bygger ut kunskapsmassan. Det vore underbart om alla människor kände att de måste ta ansvar för vår framtid.